Danmark har blivit befriat. De sovjetiska arméerna har nästan nått Poznan. Och Italien håller fortfarande ifrån sig de amerikanska och brittiska försöken att ockupera landet. Samtidigt så håller Vichy-Frankrike fortfarande stora delar av Afrika där de slåss mot fria Frankrike. Norden är än så länge trygg, men norska förband rör sig neråt för att delta i striderna samtidigt som strider på Östersjön. Den tyska flottan håller på att få slut på baser och därför så är det vårt mål att säkra kusterna åt båda håll. De svenska trupperna ska först försöka att skära av Östersjökusten för Tyskland och sedan gå in i de ockuperade Nederländerna och Frankrike för att underlätta att brittiska och amerikanska trupper ger sig in i striderna. Först av allt så ska vi åtgärda någonting vi har levt med ett bra tag. Vi har haft civil ekonomi. Vi behöver genast ställa om till en krigsekonomi. Det här gör att vi kommer att konstruera vissa saker betydligt fortare. Och då kör vi en då slutar vi med att pausa spelet. Just nu så är det trupper från fria Frankrike, Danmark och Indien förstås i Danmark. De skyddar Rostock och de skyddar Hamburg. Ja. Vi har på plats 3 erfarna pansarbrigader och 1 erfaren pansarbrigad. Sedan så har vi 2 stycken reservbrigader tillsammans med en lång rad amfibiebrigader. Just amfibiebrigaderna tycker jag faktiskt förtjänar lite mera utökning. Som ni ser så har vi en hel del Army Experience Points som vi hade tänkt att vi skulle sätta i användning helt enkelt. Så vi tränar helt enkelt upp lite mer marinsoldater. Ger dem mer artilleri, för artilleri har gått om i förråden. Och där fick vi slut. Egentligen så skulle jag väl att ge dem pansarvärn och luftvärn också. Men vi klarar oss faktiskt på den här punkten. Dock så hade vi tydligen inte tillräckligt mycket artilleri. De började klaga på den punkten. Så vi ska faktiskt börja producera just några artillerier. Eller artilleripjäser. Således. Vi behöver också utöka vår konstruktion av nästan alla sorters pansarfordon. Så vi ska nog... Vi behöver tillverka ungefär 500 pjäser. 47 stycken artillerivagnar och 500 stridsvagnar. Sedan så behöver vårt flyg också bli uppgraderat. Framförallt behöver vi öka produktionen av J-22S Havsörnen som kommer bli de flygplan vi använder på våra hangarfartyg av Gotlandsklass. Så och så borde funka och sen så. Vi kommer fortfarande behöva ha en fabrik redo för när vi tar fram våra sjöbaserade sabrar. Utökningen kommer dock slå rätt hårt på vår bemanningsreserv. Så frågan är hur mycket vi faktiskt kommer kunna utöka i den nära framtiden. Amfibieförbanden borde i alla fall få om Rostock, så vi ska titta på den linjen för dem där och den svenska armén som inte är sjöbaserad på riktigt samma sätt, sätter upp en frontlinje där. Sedan får de bemanna linjerna efter bästa förmåga. Det viktiga för oss är just nu att behålla stridstakten och hjälpa våra danska allierade i striderna. Order! Åh, intressant! Vi har fått erbjudande om M1 Garands från USA, M50 Racings från Kanada. Vi behöver inte infanteri
egentligen så tänker jag bara ta ihop ländvis av länder som har ett namn på sina gevär. Danskarna vill ge oss gevär. Norrmännen vill ge oss gevär. Colombia vill ge oss gevär. Finnarna vill ge oss k-pistar. Finska k-pistar vill vi. Som sagt, jag tar bara emot ländvis om det heter någonting. Vilket innebär att våra nya amfibiebrigader kommer ha en väldigt varierad beväpning. Deras spearhead får dessutom vara Hamburg och så aktiverar vi planen. Och ser hur om vi kan lyckas trycka fram. För just nu är två av våra pansarbrigader och två av våra reservbrigader i en liten ficka här. Vilket gör att vi kan anfalla oss på flera håll. Jag fick inte riktigt om det. Våra amfibiebrigaders anfall in mot Hamburg gick inte heller riktigt som planerat. Jag måste bara se hur... Ja, vi har flyg här, men fienden har nästan 2000 flygplan här. Vårt jaktflyg är helt enkelt inte tillräckligt för att det ska funka. Vi har således inte med luftherravälde över den här formen. Och det är faktiskt väldigt dåligt. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna ha lite bättre flyg i det här laget, men nej. Ja tack, vi tar gärna en flygivär. Manskaps... helvete. Avbryt. Dessvärre så kostade det där anfallet våra manskapsreserver också. Jag är högst tveksam till om... Ja. Faktum är att den... Jag vet inte hur jag ska göra. Jag vill nästan montera ner en av reservbrigaderna. Därför att vi har inte så stor användning av dem längre. Inte med vårt pansar, men samtidigt så är de mer erfarna än vissa av våra andra enheter. Uppställning! Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Uppfattat! Faktum är att Visby hemvärn är i princip inte hamna i strid. Så vi skär ner på hemvärnet på Gotland och befriar därför tränat manskap till att medge i amfibiebrigaden. Ja! Det borde också friställa både artilleripjäser och annat material för oss. Det gör det också. Ja, befäl! Och förhoppningsvis ser det också till att vi har manskap till att ge amfibiebrigaden både luftvärn och pansarvärn. Manskapet går åt fort här. Den svenska armén är egentligen inte för stora strider nere i Europa. Men vi behöver bara binda upp trupper. Det är sovjeterna som kommer vinna det här kriget. Vi behöver, jag vill verkligen återupprepa det här, verkligen bara binda upp. Vi skickar en reservbataljon och en brigaden Finland hit. Anledningen till att jag gör det är för att jag inte vill att den här styrkan blir omringad. Tar tyskarna den här terrängen så är det ett rejält scenario. Så länge som vi har en rätt väg så är resten väl, så att säga. Samtidigt kan vi skicka fram första och andra amfibiebrigaden. Den här. Samtidigt som tredje och fjärde håller centern. Vi har redan Kiel
Alltså jag undrar om det är värt att försöka att skicka våra trupper för att vi kan pröva. Amfibieförbanden återtamlats Kiel. Fiskarna vill, eller britterna vill oss Cromwell tanks. Det kan vi nog acceptera tycker jag. Då så. Se vad har vi naval invasion där. Naval invasion av Rostov. Det här kan bli intressant. Jag vet inte om det här funkar eller inte. Men det kan faktiskt göra det. Ah, vi har inga konvojer kvar. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med våra konvojer. Men antagligen används de för lendlease och annat. Så vi kommer vara tvungna att skära ner lite på vårt nya hangarfartyg. Och bygga fler konvojer istället. Därför att just nu har inte vi konvojerna till att göra den här avdelande manöver. Det är väldigt störande faktiskt. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna ha dem. Jag menar, så fort kriget är över så kan vi väl bygga ut. Vad vi dock ska kolla det är om vi inte kan bygga ut så att vi har fler skeppsvarv. Det fanns inte så mycket utrymme för det dessvärre. Landskap är återigen slut. Det innebär att vi inte har några att rekrytera. Vi kan öka våra från extensive conscription till all adult serve or service by requirement. Vi kommer dubbla vår manpower. Jag tror faktiskt att vi kör service by requirement. Då får vi betydligt mer manskap. Gör dessutom att vi kan träna faktiskt det vi kommer behöva. Det är inte roligt, men vi kommer behöva åtminstone 4 kavalleribrigader till. Nu har vi satt dem i träning, vilket är fördelaktigt för oss. Okej, så vi behöver totalt 956 konvojer egentligen. Så den här planen kommer aldrig funka. Så vi avbryter helt enkelt den här planen. Den kommer inte funka. Så vi börjar producera kompost 45. Vi sätter byggandet av ett hangarfartyg i valpåse. Och ser till att bygga fler konvojer. Jag misstänker att vi har förlorat en hel del till fiendens flyg också. Men just nu kommer vi verkligen behöva flera konvojer därför att vi bygger dem inte i tillräckligt snabb takt. Jag överväger om det är värt att uppgradera till mekaniserat. Jag tror faktiskt att vi... Nej, vi gör inte det. I dagsläget så är det helt enkelt inte värt det. Istället så fortsätter vi att forska på airlock. Vilket jag tror kommer vara mycket mer givande om jag ska vara helt ärlig. Vi ser till att amfibiekåren får sitt pansarvärn. Som sagt, vi försöker binda upp den här. Men indierna och danskarna verkar klara sig rätt bra mot Rostov, som alltid gjort. Och se produktion
så kan vi påbörja produktionen av B-S. Vad ska vi döpa den till? Jag menar, vi har redan havsörnen. Vi kallar den för havsfråken, det finns ingenting sådant, men i alla fall inte vad jag vet. Men... alltså, jag är så dålig på sjöfåglar. Vi kallar den skarven, därför att det finns ju en massa personer som tycker att skarven förstör skärgården och allt sånt där. Så vi kallar den för B17F skarven. Det byggs just nu inte speciellt många av dem. Vi fortsätter också att forska fram så att flexible line, nej, jag vill faktiskt ha streamline. Indierna har lite problem med att ta sig till Rostov. Jag tycker att vi skickar in pansarförband för att ta stan. Allt tillgängligt pansar. Ta Rostov. Ah, indierna, han tar oss. Vi håller snart på möten upp med den sovjetiska frontlinjen. Det är trevligt. Krossa tyskarna. Och se till att ni inte skjuter på sovjeterna medan vi ändå är där. Slovakien har kapitulerat och Sovjet har tagit Berlin. Ja. Vi kan fortsätta vårt anfall ner mot Magdeburg. Herregud, när den frontlinjen föll så föll den fort. Det är lite intressant att kommunikéns kommentar till det hela var att den ryska björnen växlade. Saken är den att så fort som Nazi-Tyskland har kapitulerat så har vi, så kommer vi återgå till ett lite mer avslappnat krigstillstånd. Nazi-Tyskland är ett direkt hot, det är inte Italien och Japan. Så vi kommer ställa om vår krigsproduktion. Kanske till och med ändra våra lagar. För att kriget ska bli mer uthärdligt för vår befolkning. Svenskt pansar mot Hannover. Framåt. Vi befinner oss nu långt bakom fienden och har tagit staden Hannover. Vad vi ska försöka göra härnäst är en lång körtid mot Williamshaven. Medan våra trupper fortfarande har... vi har tydligen deltagit på en konferens i Jalta. Och frågan är om vi överhuvudtaget har lagt några krav på vad vi vill ha. Jag skulle väldigt gärna vilja se att vi återtog Pommern. Jag menar, svenska Pommern är en grej. Våra trupper anfaller Williamshaven. Vi har fördrivit fienden från Williamshaven. Jag tänker placera pansar i Williamshaven och våra reservbrigader i Bremen. Vi har nu hjälpt till att skapa en ficka där många fientliga brigader är fångade. Jag tänker skicka in amfibiet till Hamburg. Jag vet inte riktigt varför Storbritannien fick kontroll över området nära Rostov, men... alltså, så vitt jag vet har inte vi fått något territorium alls under vårt kontroll. Det tycker jag nästan lite orättvist. Jag menar, det här området borde ju faktiskt ha gått till oss. Storbritannien har inte riktigt varit aktiva här. Vi skickar in amfibiekåren för att hjälpa danskarna vid Hannover.
Amfibiekåren är väl bevandrade i konsten att gå över floder och skjuta tyskar i det här laget. Vi fortsätter med att forska fram mer radar. Samtidigt som vi kan sätta ett radartorn på konstruktionslistan över hela Sverige. Sådär ja. Samtidigt inser vi att Finland fortfarande är under Kesks styre. Jag vill skicka de här trupperna mot Wilhelmshaven. Så att de där kan hjälpa våra pansartrupper att säkra kusten. Nästa stad att säkras i Amsterdam och Haag. Nej, det tilläts tydligen inte. Brigaden Sverige, brigaden Finland. Tryck på längs med kusten. Det är fortfarande Danmark som fortsätter på allt territorium som vi tar. Jag fattar det inte. Det är inte Danmark som vinner. Nu rör vi oss in i Nederländerna, så Nederländerna får tillbaka det som deras. Pansarbrigaden rör sig in mot Amsterdam. Brigaden Sverige och brigaden Finland. Det här innebär att brigaden Sverige får ett nytt segernamn. Den kommer från och med nu vara brigaden Amsterdam. Brigaden Finland har redan fått sina konventionen skrivna, så när vi befriar Haag så kommer det segernamnet att vara bestående. Brigaden Norge, som fått sitt namn enbart för att de utgick från Norge en gång i tiden, skulle säkert vilja gå ner och befria Gent eller Paris eller någonting annat, så att även de fick ett lämpligt segernamn. Så jag tror att vi skickar ner brigaden dit. Jag menar, de kan ju få Wilhelmshaven som segernamn, men det vore inte riktigt passande, tycker jag. Fienden anfaller Amsterdam genom att försvara staden, ta tillbaka staden. Våra styrkor håller. Vi är ännu för långt borta för att britterna ska göra det lättiga och skicka över sina soldater. Och en träning går dessutom framåt med kavalleribrigaderna. Jag önskar bara att vi kunde lägga lite mera resurser på flottan, men just nu kan inte vi det. Krossa tyskarna. Det är 6 brigader. Ni klarar av det här. Utmärkt. Fortsätter vi våra försök att dekryptera fiendens avsikter. Ja,
amfibiekåren kommer att fortsätta att stödja våra trupper. Samtidigt som våra två reservbrigader får stanna i Bremen för tillfället. Antingen del så hjälper vi till att slå en järnring runt Hannover, men vore fan med kul att hjälpa till att befria Paris. Våra brigader anfaller de tre tyska, men vi slås tillbaka. Frågan är bara hur vi ska stå oss igenom den här linjen. Det kommer bli knepigt. Fiendens nya huvudstad verkar dessutom vara Frankfurt. Och se nu här, tyska riket är väldigt nära kapitulation. Jag ska också kolla vad vår egen war participation. Vår egen war participation är 4% med 70 000 förluster. Om jag kollar den här listan, kommer Danmark ha högre? Nej, det hade varit väldigt segt om Danmark hade haft högre war participation. Danmark har också tagit högre förluster, betydligt högre förluster. Danmark har tagit nästan 300 000 förluster vid det här laget. Jag är inte säker på att landet klarar av det. Fiendens infanteribrigader är för starka för att vi ska kunna anfalla dem rakt på. Men vi har i alla fall lyckats ta Haag och Amsterdam, vilket är bra. Hur vi ska göra med resten är dock lite tveksamt. Men britter och amerikaner har i alla fall gått på offensiven återigen i Italien. Även fast det är med motstånd av tyska och italienska styrkor. Och så är vi i krig med Vichy. Vi verkar vara i krig med Vichy. Det är bra att veta. Britterna har landstan sina styrkor i Cherbourg. Det är nästan så att vi borde skicka dit våra amfibiekår för att hjälpa britterna med denna uppgift. Ah, just det, vi har inga konvojer. Det skulle behövts konvojer så att få. Faktum är att jag ska nästan kolla här what if I incoming men lease. Jag skulle väldigt gärna vilja ha konvojer. Tack så mycket. Jaha, det fick vi inte. Och här får vi Garants. Varför vill de inte ge oss konvojer för? Ah, ja, vi får Cromwells stridsvagnar i alla fall. Jag undrar hur många av våra stridsvagnar just nu är av typen Cromwell. Inte några i brigaden Finland, men brigaden Finland har en lång rad av olika vapen. K-pistar, KP-45, KP-31, KP-37, M50 Rising, Stens, lite allt möjligt. Brigaden Danmark, samma sak där, inga konstigheter. Brigaden Norge, inga konstigheter. Brigaden Amsterdam, inga konstigheter. Så vem fick alla? Ah, det var tydligen våra reservbrigader som fick Cromwell-vagnarna. Just nu behöver vi dessutom producera lite mer av pansarvärnsvapen. Så vi ser till att det blir gjort. Artillerivagnarna behövs fortfarande, vi behöver också mer stridsvagnar än någonsin.
dra ner på egentligen. Det skulle vara att driva kan i så fall. Så där, ja. Kanada slutar ge oss saker. Vilket ju för sig befriar några konvojer åt oss. Vilket är trevligt. Amerikanerna slutar även de med sina med Finland Lease, vilket också ger oss konvojer. Det gör att vi får de fraktfartyg vi behöver för att skicka amfibiebrigaden till Cherbourg. Och där hjälpa till att anfalla tyskarna. Håll! Första amfibiebrigaden. Cherbourg. Rätt säkert att jag inte stavade det där rätt, men... Fortsätt tryck mot fienden! Nej, jag stavade det där inte. Stavade jag det rätt? Jag kan inte... Det är så mycket trupper där, så jag kan inte se hur man stavar Cherbourg! Ah, ja. I alla fall. Vi ska sätta upp en frontlinje. Och ett mål, vilket är Paris. Vi ska dock låta våra amfibiebrigader nå full styrka först. Sen kommer de att anfalla. Anfall! Svenskarna går i täten. Amfibiekåren visar Royal Marines hur man säkrar ett provhuvud. Vi välkomnar det brittiska imperiets trupper att gå bakom oss helt enkelt och säkra den terräng vi tar. En av våra brigader blev dessvärre tillbaketvingade. Men vi har öppnat ännu en front som tyskarna måste ta hänsyn till. Och det är en front som inte alls kommer vara trevlig. Faktum är att jag tror att vi ändrar vårt anfallsmål. Jag tror att vi ändrar det till att vara... Vänt om! Ja, typiskt. Delete all orders, därför att nu håller vi på att göra rappakalja av allt det här. Sätt upp en frontlinje. Ja, vad typiskt. De här verktygen är blandade. Så, då sätter vi upp en frontlinje så. Och vårt anfallsmål är Vichy. Jag menar, varför befria Paris när vi kan tvinga ut Vichy Frankrike ur kriget istället? Jag tycker bättre om idén att tvinga Vichy Frankrike ut ur kriget och eventuellt sätta press på den italienska fronten. Jag menar, jag ser inte sådär jättemånga Vichy-franska divisioner, så slåss där måste ändå vara bättre. Ah, typiskt. Dessvärre så verkar det inte som att vi har tillräckligt mycket kraft för att just nu kunna slå igenom fiendens linjer, vilket är högst otrevligt. Dessutom tycker jag inte om att det finns några spanska brigader längs med kusten som inte har beseglat den. Vi är på god väg tillsammans med norrmännen.
Våra brigader har tvingats retirera och där avslutades Sydafrika sin landning, så det är trevligt för oss. Men det innebär att vi återigen kan sluta bygga konvojer och istället bygga våra hangarfartyg av Gotlandsklass samtidigt som vi får över saker till att handla med. Har vi i alla fall ökat hela... Det är nästan så att vi faktiskt borde avbryta den orden. Så. Så sätter vi nästa spearhead att bli bräst istället. Jag vet att vi ändrar våra anfallsobjektiv lite väl ofta här, men just nu så tror jag att försöka ta bräst så att vi bara slåss mot ett håll är det betydligt bättre sättet att göra det här. Dock så förstår jag inte riktigt varför... nu bestämmer de sig för att börja röra sig mot rätt ställe. De tyckte att de behövde ta viss terräng innan de kunde ha ett tillräckligt underlag för anfallet mot Brest. Anfallet mot Nantes förorter är också att föredra i det här läget. Bra, vi har tagit terräng. Faktum är att jag tänker belöna amfibiekåren med att få stridsvagnar och kustvärn. Sen får vi se hur lång tid det tar innan de faktiskt får sina stridsvagnar också. Jag menar... Ungern har kapitulerat. Tydligen så ska de ha ungefär 100 stridsvagnar per brigad. Finland vill inte längre ge oss vapen, samma sak med Nya Zeeland. Men det är helt okej. Uppställning! Fjärde amfibien var först på plats. De får segernamnet Brest. Vi kanske inte ska anfalla Lorient med så få trupper. Så, då kan vi forska fram jetmotorer. Som att ni faktiskt tar hand om den där brigaden som hotar er rygg istället. Bra, Brest och Lorient har blivit tagna. Trevligt. Amfibiebrigaden verkar göra gott ifrån sig än så länge. Jag tror att den helt enkelt får hålla sig. Bra.
Bra, vi har utökat våra radarkapacitet. Men jag tror att vi behöver utöka vår dekryptering också. Det också verkar också som att vi behöver tillverka mer luftvärn. Det är inte något vi producerar just nu. Problemet är att vi har egentligen inte fabriks... tillräckligt mycket plats i våra fabriker för att göra det. Inte utan att skära ner produktionen av stridsvagnar. Men jag antar att vi inte har mycket till val. Rom har fallit. Bra. Det ser till att utöka våra möjligheter. Och fortsätter med att etablera en doktrin för flyget. Frågan är om vi ska... Ja, det är klart vi ska. Anfall. Ett mål är Paris. Jag sa Paris. Paris ligger åt andra hållet. Tredje brigad. Första brigaden anfaller. De klarade sig faktiskt, men de måste nu vila om de ska bli utsatta för ett motanfall. Samtidigt så har vi fria Frankrikes styrkor. Redo. Det är den 22 december 1945. Kriget har fortfarande inte slutat. Italien bjuder fortfarande motstånd. Och sovjetiska och allierade trupper rör sig nu mot Frankfurt. Jag inser faktiskt att jag hade nästan helt glömt bort styrkorna här, men våra pansarbrigader har faktiskt förtjänat en liten rast. Dock, så trots att de här är högst erfarna, så kommer jag nu att upplösa mina reservbrigader. De är nämligen bara reservbrigader. Jag tänker också avsluta produktionen av kavalleriförband där hemma. Därför att just nu så behövs inte samma mängd manskap i nya enheter. Snarare så behövs den mängden manskap i gamla enheter. Sovjet håller just nu stora delar av Östeuropa. Vi får hoppas att de tänker på att lämna tillbaka det sen. Uppfattat! Svenska armén ska befästa frontlinjen Cherbourg där och sen ankomma Paris från andra hållet. Dessvärre verkar det som de har stött på problem att få den logistik de behöver, vilket inte alls är trevligt. Här är ett anfall mot Lilly. Namur. Det verkar som att logistikproblemet i den här delen av världen är akut. Frankfurt föll, så den nya tyska huvudstaden tydligen Essen. Den kommer också falla snart. Faktum är att jag förväntar mig att större delen av Nazi-Tyskland kommer falla snart. Samtidigt fokuserar de svenska styrkorna på befrielsen av Frankrike. Och kommer förhoppningsvis, om allt går väl, att vara de första styrkorna som inträder i Paris. Och det är de också. Tyska riket har kapitulerat. Och ja, nu vet jag att vi, om man ska vara striktare, kanske inte riktigt var det första riket som... Men vi får helt enkelt göra bot och bättring. Vi får gå på frontlinjen här. Så får ni gå på den. Så får ni etablera en frontlinje här. Tanken är givetvis att vi ska bekämpa Vichy i Frankrike också. Vi kan inte backa ur striden nu.
17 konvojer för 45 Cromwells i månaden, den dealen tar jag faktiskt. Okej, så ert mål är Vichy och ert mål är Vichy. Anfall. Jag tror inte på att Vichy Frankrike har tillräckligt mycket enheter för att kunna hålla oss tillbaka. Vi kan lika gärna se till att befria så mycket av Frankrike som möjligt. Våra trupper har brutit igenom Vichys slaglinje. Och de är nu på väg mot staden Vichy för att ta de franska förrädarna till fånga. Faktum är att jag tror att vi döper den här till för att behålla... Så får den heta Nederländerna helt enkelt. Det var där de slogs. Vi har tagit staden Vichy. Får se, nationalistiska Spanien har inte gått in i kriget, men jag tycker att vi ska köra lite påverkansoperationer mot Franco medan vi ändå kan och försöka öka det demokratiska inflytandet i Spanien. Jag kan inte säga om det kommer gå bra eller om det kommer gå dåligt, men får se det här. Genoa är den nya italienska huvudstaden. Så jag tycker faktiskt att vi sätter anfallsmål till Genoa. Operation Genoa. Anfall. Kriget är inte slut i Europa, så vår plikt fortstår. Vad händer? Varför har tyskarna fortfarande fartyg som är aktiva? Man tycker inte riktigt de borde ha det. Jag stör mig fortfarande på att vi inte har fått några landområden från det här kriget. Men jag menar, kan vi inte få Danmark? Svenskarna förtjänar att få Danmark. Hell, vi förtjänar Norge också efter allt det här. Förhoppningsvis kommer det även Italiens kapitulation att... Italiens kapitulation är fan inte långt borta. Tydligen så är Vichy Frankrike inte en del av samma krig. Jag kan i alla fall inte hitta dem i den här listan, vilket gör att Vichy Frankrike kan behöva kapitulera separat. Eller är de medlemmar i det här kriget? Nej, det var de inte. Italien har kapitulerat. Det är mycket bra en. Mycket bra nyheter. Nation Francis är tydligen Vichy i Frankrike. Och de är den sista majorn i det här. Uppställning. Men jag tror faktiskt att vi gör så här. De här enheterna får upphöra med sina order. Och återvända hem. Vi har gjort vår plikt. Vi har ingripit i enlighet med Hansen-doktrinen. Så vi skickar först våra pansarförband. Och sen så skickar vi våra amfibieförband hem. Som sagt, vi har gjort vår plikt. Och för att glädjas åt detta så försätter vi hemvärnet i en trevlig liten övning. Jag menar, hemvärnet förtjänar att få öva på grund av det här. Tyskarna bedriver fortfarande kryssarkrig i Östersjön. Vi har förlorat 7 jagare. Och det är mindre bra om jag får säga det själv. Jag vet inte hur många jagare slagflottan har, men vi kommer behöva bygga nya. På tal om det så behöver vi nog försöka hitta ett sätt att
uppgradera dem på. Jag tror faktiskt att Improved Computing Machine får ta backseat till det faktum att vi behöver bättre jagare. Våra jagare är fortfarande nästan 6 år gamla. Och vi behöver bättre av dem. Samtidigt så ska vi tona ner allting lite. Vi ska till exempel återgå från till Extensive Conscription. Och vi ska faktiskt återgå till bara en partial mobilization istället för en full krigsekonomi. Det innebär att många män som blivit inkallade nu får se att de inte behöver rycka in för att kriget i Europa nästan är över. De fria franskarna. Ja, där kapitulerade Rumänien, vilket var mycket bra nyheter. Det är egentligen bara Bulgarien och Nation Francis som är kvar, men Vichy-Frankrike kommer kapitulera när som helst. Där föll dessutom Tokyo. Vi har inte tittat någonting alls på hur den fronten har sett ut. Men, Tokyos fall var tydligen resultatet av en amerikansk invasion av hemöarna. Förhoppningsvis går den bra. Vi är också redo att understödja våra allierade om det skulle behövas. Men just nu är jag inte sådär överhypad på idén att skicka in mina pansarförband till Japans fastland. Således ser vi till att våra trupper marscherar hem. Och där kapitulerade Frankrike. Vilket borde innebära, såvida inte spelet... Nej. Spelet bestämde sig för att Bulgarien inte var en major. Okej, så nu kan vi ställa krav. Jag vill ha Mecklenburg. Helst av allt skulle jag vilja ha Holstein också. Men... Som sagt, jag vill nog ha Mecklenburg innan jag vill ha Holstein. Egentligen skulle jag vilja ha hela Pommern, men dessvärre... Tydligen så får inte vi ställa krav riktigt ännu. Nej, vi behöver bygga upp våran score innan vi kan få ställa ordentliga krav på Mecklenburg tydligen. Så, verkar som vi faktiskt fick Mecklenburg. Vi kan inte ställa krav på Holstein. Och så kan vi ställa några krav på Åland. Kan vi ställa krav på Danmark? Nej, det kan vi inte. Alltså Danmark förtjänar å andra sidan Holstein, men jag vet inte om de kommer att lägga några krav på dem. End turn. Och done. Svenska Pommern är en grej igen. Jag tror inte att Mecklenburg tycker inte om oss. Faktum är att Mecklenburg verkar tycka att vi är ett gäng skitar som kommer in hit och tar deras mark. Det kan således innebära att vi borde skicka... Vart befinner sig egentligen våra trupper? Ah, ja. Manöver! De får åka båt. Så, då är det dags för oss att plocka ner hela organisationen till en mer fredstida nivå. Nu är det ju också lite så att jag har inte forskat fram någon militärpolis, vilket är väldigt, väldigt pinsamt så här i efterhand. Jag förväntade mig
faktiskt inte få utöka order. Svensk mark. Så, vi skickar er till Malmö. Genom Kielkanalen som dessutom nu har blivit svensk. Herregud, vi får en hel del. Vi får... Okej. Någonting i ordningen här är fel. Jag menar, Germany occupies Western Poland. Okej, så tydligen finns det ens ett... Ja, det finns ett Västtyskland i alla fall. De är inte medlem i en fraktion, vilket gör att... Har vi riktigt jävla otur. German Reich has Holstein as a core state. Det har också Östtyskland. Som Östtyskland är inte medlem i någon... heller. Men... Vi ska helt enkelt se till att... Nedgradera till en fredstida organisation. Danmark är fortfarande med i de allierade. De är i alla fall lite sura på oss. Så alltid något. Okej. Okay. Så. Således. Ja, nu klickar jag nästan fel. Tredje amfibiebrigaden. Disband på dig. Ja. Femte amfibiebrigaden, disband på dig. Som sagt, vi går ner till en fredstida organisation nu. Sjätte amfibiebrigaden, disband på dig. Ja. Första amfibiebrigaden kommer heta Frankrike, som segrena. Andra amfibiebrigaden kommer heta Tyskland, som segrena. Tredje amfibiebrigaden vet jag inte ens om jag ska ha kvar. Jag är helt ärlig. Anledningen till att jag inte vet om jag ska ha kvar den brigaden är för att jag har inget vettigt segernamn för den. Alltså, det skulle väl vara Belgien. Ja, vi kallar den väl Belgien. De slogs där också. Amfibiekåren kommer skickas omedelbums till vårt nya svenska territorium. Och där försöka hålla ordningen. För att underlätta med detta så kommer vi också försöka plocka fram polistrupper. Således, den här armén får order att garrison de här två områdena. Order. Samtidigt får brigaden Nederländerna order att etablera en bas nära Göteborg. Brigaden Finland får etablera en bas nära Malmö. Brigaden Danmark. Ja, brigaden Danmark bor ju faktiskt. Jag tror faktiskt att vi gör så här. Brigaden Finland får etablera sig i närheten av Stockholm. Ja, befäl. Var befinner sig brigaden Danmark då? Varför hittar jag inte brigaden Danmark? Ah, ja. Och brigaden Norge får etablera sig nära Gävle. Uppställning. Brigaden Danmark har försvunnit någonstans. Ah, brigaden Danmark är fortfarande kvar i Friesland och Nederländerna. Men av någon anledning får inte jag använda den här hamnen längre. Jo, nu fick jag det. Så åk till Malmö med er. Alltså, vill ni inte åka till Malmö, eller? Vad är det med... Åh, herregud, någonting hemskt har hänt. Eller åkte de? Nej, nu åkte de. Det tog dem lite tid att komma bort från de väst... mycket vänliga... länderna där. Gällande amfibiekåren så tror jag faktiskt att vi upphör med deras order. Så ni får helt enkelt ta Hamburg, ni får ta Kiel. Jag ska se hur mycket handel vi behöver fortfarande. När det kommer till olja så kan vi dra ner på
produktionen där. När det kommer till aluminium behöver vi fortfarande lika mycket. Från fria Indien köpte vi fick vi tydligen en hel del gummi, men gummit behöver vi inte längre. Och när det kommer till kronium behöver vi inte det längre, nej. Så vi har minskat vårt handelsberoende, vilket är bra. Storbritannien har fortfarande flygplan i vårt territorium och vi har nästan dubblat vår flottkapacitet, vilket är trevligt. Eller rätt sagt, det skulle vara betydligt mer trevligt om det också innebar att vi inte behövde fortsätta att handla för våra resurser. Så, jag kommer att se till att vi ökar där. Vad behöver vi mer? Vi behöver mer kronium och det tänker vi nu för din handla av Turkiet. Så där. Och när det kommer... tydligen så har vi redan maxat med byggnader i Holstein och... Således. Se till att bygga ut här. Och... Vi får se, hur går det med kriget mot Japan? Kriget mot Japan ser inte ut att vara avgjort i första taget. Men Japan tillhör inte Hansen-doktrinen. Och det är väl egentligen där som skon klämmer för oss, skulle jag väl vilja säga. Därför att Hansen-doktrinen innebär att vi ska ingripa i Nordens spörsmål. Men det innebär inte att vi ska... ingripa i Japans spörsmål. Däremot så ser jag en viss poäng i att skapa fler jagare och våra planer att bygga ett hangarfartyg. Vi kan faktiskt återlämna det territorium som vi tagit. Men nej. Sverige har alltid haft en närvaro på kontinenten. Och det ska fortsätta. Bara för att Napoleon en gång tog det ifrån oss betyder det inte att vi inte har rätt att ta det tillbaka. Jag hade helst velat ha mer av vad som är det egentliga pommern, men den sortens lyx får man inte alltid. Och nu kommer vi befinna oss i en mycket bättre situation att stödja våra allierade. Samtidigt som amfibiekåren har möjlighet att fortsätta i enlighet med sina traditioner. Vi är Sverige och vi har följt Hansen-doktrinen. Jag har egentligen bara en sak att säga och det är att jag kommer antagligen fortsätta med den här, att spela det här spelet till sitt slut. Men vad... Jag kommer inte producera några fler videos kring det. I alla fall inte. Det finns en möjlighet att Östtyskland inte accepterar att jag håller deras territorium. Då kan det vara så att Östtyskland går i krig för att få de territorierna. Och i sådana fall så kommer jag antagligen göra en epilogvideo. Men såvida ingenting väldigt intressant händer så... upphör här nu Hansen-doktrinen. Vad som dock inte har upphört är att det fortfarande finns nazityska skepp i Östersjön. Herregud, kriget har tagit slut och jag blir inte av med dem. Tack för att ni har varit med oss och det här har som sagt varit Hansen-doktrinen. Tack för mig och länge leve det svenska pommern.